Hej och välkomna till Extrema Album. Jag tänkte jag skulle visa vår informationssida som heter extremaalbum.se. Och alldeles här poppade det upp en kontaktfunktion där man kan skriva till mig. Där är jag ofta online, och är jag inte online så skriver man där och så blir det ett mail. Eller så går man via Messenger på Facebook. Här på denna sidan så finns det diverse information om oss. Vi har hållit på i 10 år nu. Vi har ett snabbköp där man kan köpa lite saker, etuier och lite så. Och vi försöker att hänga på och blogga. Vi har bloggat om här ett gratisprogram för videoredigering. Riktigt, riktigt bra om ni frågar mig. Vi har bloggat om att vi vill få information ifrån er så vi kan skriva och länka till era YouTube-klipp. För nu är det många som använder sig av att videofilma på bröllop till exempel. Och så har vi bloggat här om vårt senaste USB-minnesfodral. Och står lite om det här. Och man kan även titta på produkter, USB-förvaring, wooden box. Där kan man läsa lite grann om prestanda. Och sen så har vi då lite bilder. Man kan få dem i 10 olika färger. Och man kan få dem med de USB:n som vi säljer på sidan. Eller om man har ett eget som man kan använda. Man kan skriva med UV, svartvitt till exempel på locken. Man kan skriva med laser. Beroende på vilken färg man vill ha på sitt etui så varieras insidan. Man beställer dem här på vår ordersida. Då kommer man till vår ordersida och där går man in på beställning och så bort i nedre vänstra hörnet etui för pendrive. Beställ ett etui och de ligger där nere. Man väljer vilken färg man vill ha. Säg till exempel den här bruna. Sen väljer man vilket USB man vill ha. Kanske vill ha det här trämodellen. Och så kan man specialanpassa. Och här är det då på locket på själva USB-boxen. Och då kan vi skriva med vitt kanske. Och här har man specialanpassning på 3 USB. Och då kan vi klicka i att vi vill ha med laser. UV går inte. Och så skriver man här, man vill ha till exempel Extrema Album 2019. Och man kan välja vilken font man vill ha. Man kan skriva egna anteckningar. Och sen går man till sammanfattning. Och så ser man här då en woodbox, färgen DR76, vit UV. Och en träpendrive med 16 GB. Texten ska vara Extrema Album. Och sen så går man till varukorgen. Så gör man. Tack ska ni ha för idag. Och så kommer vi snart att fortsätta att prova hur det här med att göra instruktionsfilmer fungerar. Och jag ska berätta vilket program jag har valt att jobba med. Och lite sådär. Så får vi se. Hejsan!